Det här var första träningspasset avslutat. Det känns att det var ett tag sedan jag tränade. Men det var skönt. Det var kul. Jag hade lite ont i foten i början. Eller haft det några veckor. Men det störde inte. Det var skönt. Ja. Det finns jävligt mycket jag skulle vilja säga och prata om. Men jag känner inte att jag har riktigt tid just nu. Men det var skönt att få det här ur kroppen. Nu ska jag nog göra lite armhävningar, sit-ups. Skriver om vilka appar det är i inlägget i bloggen. Men funkar som så att man sätter olika mål. Och sen, fan. Man ska klara att göra massa armhävningar följd efter ett visst antal veckor, månader. Och likadant med sit-upsen. Imorgon har jag tänkt att cykla på jobbet. Jag tror att det är cirka 6 km enkel resa. Så det får bli morgondagens motion. Kanske vill jag stavgång på kvällen också. Nu ska jag dricka vatten och göra min sit-ups. Det här var kul. Det här gör jag om. Hej!